Hej, välkommen till 8:e och sista videon som handlar om potenser och exponenter, del av matte 1b på gymnasiet. Här tänkte jag berätta vad som händer när man tar bråk och kör exponenter på dem. Alltså man har en potens där basen är ett bråk. Till exempel 2/3 upphöjt med 5. Det blir samma sak som att ta varje del i bråket för sig upphöjt med 5. 2 upphöjt med 5 delat med 3 upphöjt med 5. Vilket kan vara ganska bra att veta ibland. Skulle man ha en negativ exponent, 2/3 upphöjt med minus 5, då gör man på precis samma sätt, men man vänder på det här bråket. Det här minustecknet gör att du ska vända på bråket, så du får 3 i täljaren och 2 i nämnaren istället. Och nu tänkte jag berätta varför det blir så. Kan man ju tänka lite märkligt, men det är inte så knepigt egentligen. Den här första är ganska enkel, vi börjar med den. 2/3 upphöjt med, vi säger 5. Du, jag tar 3 istället, slipper jag rita så mycket. Så går det lite snabbare. Det här är alltså samma sak som 2/3 gånger 2/3 gånger 2/3. Det är det här som upphöjt med betyder. Vi ska ta någonting gånger sig självt ett antal gånger. Och om du har multiplicerat bråk så vet du att vi tar täljare gånger täljare gånger täljare för sig. Multiplicerar upp dem för sig. 3 stycken 2-or. Det är alltså 2 upphöjt med 3. Här har vi 3 stycken 3-or i nämnaren. De ska vi också multiplicera ihop för sig. 3 upphöjt med 3. Det blir lite kladdigt här, men du hör förhoppningsvis vad jag säger. Så det är inte så konstigt. Vi bara multiplicerar de här ihop, multiplicerar de här var en för sig. Täljer för sig, nämnaren för sig. Så får vi 2 upphöjt med 3 delat med 3 upphöjt med 3. Eller vad vi nu har för exponent. Den här kan man tycka är lite lurigare. 2 delat med 3 upphöjt med minus 3, om vi tar håller 3 här ändå. Den här minus 3, vi vet sedan tidigare att det här borde betyda 1 delat med 2/3 upphöjt med 3. Om vi har någonting upphöjt med minus 3, så är det samma sak som att ta 1 delat med det här någonting upphöjt med 3. Och här har vi ett bråk, men det skulle kunna vara ett tal, vilket som helst egentligen. Vi kan fråga oss vad det här blir då. Ja, det här blir ju 1 delat med 2 upphöjt med 3. Delat med 3 upphöjt med 3. Okej. Och vad blir det här då? Nu delar vi 1 delat med ett bråk. Här får jag se om jag kan skriva lite tydligare. Delat med 2 upphöjt med 3 delat med 3 upphöjt med 3. Om du har jobbat med att dividera bråk så vet du att det blir samma sak som att multiplicera med det som heter inversen. Om man vänder på bråket. Det här är samma sak som 1 gånger, och sen så ska vi vända på det här bråket. 3 upphöjt med 3 delat med 2 upphöjt med 3. Så vi vänder på det här. Vänd på bråket och multiplicera. Det här är regler för att dividera med bråk. Bråket. Och multiplicera istället. Multiplicera. Och då, vips, får vi den här ettan, kan vi stryka 1 gånger någonting, inte så intressant. Ettan kommer inte ändra någonting. Vips, får vi 3 upphöjt med 3 delat med 2 upphöjt med 3. Vilket är vad det här säger. Om du tar ett bråk upphöjt med minus någonting, så vänd på bråket och släng på, eller byta minustecknet till ett plus. Så är det i hand. Och det var det. Alla olika grejer som du behöver veta egentligen för att jobba med bråk. Vi kanske dyker upp ett par videos sen där jag visar ett par övningsuppgifter med bråk och exponenter och potenser. Vi får se, men det här är alla genomgångarna jag tänkte ha i alla fall. Det var det. Lycka till. Ha det så kul.